SCB släppte nyligen en stor opinionsundersökning som jag och Dick Eriksson gick igenom. Men nu har nedbrytningen av den här kommit, där man kan se mer tydligt vilka det är som vill rösta på vilka de olika partierna är. Så jag och Dick Eriksson ska analysera det här lite grann. Lite grann, ja, precis. Jo, nej, men det är det. De har ju så pass stort underlag. De har tillfrågat så pass många att man kan byta ner det på regioner, på olika åldersgrupper, yrken, bostadstyp, villa och hyresgäst och så vidare. Men det finns en siffra som jag tycker är intressant och som vi måste göra ett inslag om. Mm. Och det är när det gäller utrikes- och inrikesfödda väljare. Och vi kan ju titta på de här två cirklarna. Det är alltså Socialdemokraternas väljarunderlag. Då har de bland inrikesfödda så har de 30,5% nu i maj enligt SCB. Men då bland utrikesfödda så har de alltså 48,7. Så det är alltså fler av de som vill rösta på Socialdemokraterna enligt den här mätningen, så är det fler som är födda inte i Sverige. Nej, alltså av dem, den gruppen så att säga, så är det hälften, alltså varannan utlandsfödd kan man säga, röstar på Socialdemokraterna enligt SCB. Mm. Och bland de inrikesfödda så är det då var tredje. Mm. Och här finns ju också, bland inrikesfödda är ju då barn till de som är utlandsfödda så att säga, så att de ingår i den gruppen också då. Mm. Så att det är ju en väldigt stor potential som Socialdemokraterna har här, va? Och det förklarar lite grann varför det finns rykten om att Socialdemokraterna vill ha väldigt många fler medborgare från andra länder. Mm. Det var ju nu här i samband med nationaldagen så rapporteras det om att det var ungefär 80 000 nya medborgare, svenska medborgare som får rösta i riksdagsvalet i höst. Va? Och det betyder en hel del om det ser ut så där. Ja, precis. Det har ju kommit väldigt mycket att det är väldigt många utlandsfödda som kommer rösta i år, nya väljare. Och nästan 50% röstar på Socialdemokraterna. Mm. Vad kan det här bero på? Ja, det är ju, övervikten sker ju också ofta i då de här förorterna där det finns mycket människor som inte är födda i Sverige så att säga, och det där är ju övertaget då väldigt stort så att säga. Så det kan ju vara just det att Socialdemokraterna erbjuder mycket bidrag och ställer inte lika hårda krav på arbete och så vidare så som andra partier gör, va? Nej. Så att det blir en fördel för de som inte har etablerat sig i Sverige att rösta på Socialdemokraterna som ger bättre bidrag. Mm. Och den här analysen då, eller som en del gör, det finns kopplingar till det tillbaks till 50-talet faktiskt. Aha. Då var ju Socialdemokraterna ett rent arbetarparti med de som jobbade med smuts under naglarna på dagtid i alla fall. Och då ansåg Tage Erlander att man måste bredda partiet för att antalet arbetare blev färre och antalet tjänstemän blev fler. Mm. Vi gick in i informationsåldern då, industrisamhället. Behövde inte lika mycket folk så att säga. Och då var det genom ATP, en pensionsreform som man ville då täcka in medelklassen och få medelklassen att rösta på Socialdemokraterna. Och man blir ju så småningom också ett medelklassparti så att säga. Så Socialdemokraterna tänker alltid i termer av att man vill ha väljargrupper, se det som sina väljargrupper. Det har jag hört också i många debatter. Man pratar om att det är våra väljargrupper och att de ska man gynna så att säga. Och det här är ju en aspekt på detta. Ja, och man vet ju också att Socialdemokraterna har gjort valkampanjer på somaliska, att de har gjort flygblad på andra språk, och det kan ju också säkert spegla en stor del. Är det några andra partier som också har mycket utrikesfödda? Ja, det är väldigt intressant att det är Vänsterpartiet och Miljöpartiet har också större andel bland utrikesfödda än vad de har inrikesfödda. Jag är inte jätteförvånad över den siffran. Båda de partierna är också sådana partier som är stora i de här så kallade utsatta områdena. Ja, precis. Så du kan ju ha någonting med det att göra. Precis, medan de andra partierna då på oppositionen är, där är det då de svenskfödda i majoritet. Då, och allra mest faktiskt Liberalerna och Kristdemokraterna har allra minst, eller där gapet är störst. Där inrikesfödda är betydligt större än utrikesfödda andel.
delen. Mm. Och då, om bara utrikesfödda, det hade ju varit lite sjukt kanske, men om bara utrikesfödda fick rösta, då antar jag att de här hade fått en majoritet då. Då hade de fått 61%. Ja. Socialdemokraterna, Vänstern och Miljöpartiet. Det är stora siffror och det skiljer sig väldigt mycket från vad de hade fått om det var inrikesfödda som hade fått rösta. Precis. Så att det där är en viktig aspekt och en väldigt stor kontrast och man bör ha i bakhuvudet och fundera på vad det beror på. Mm. Och också kanske intressant nu när Socialdemokraterna också säger att man ska minska invandringen och så, att det är ju de som tjänar på det. Mm. Och det kan ju vara en motivation till varför man inte vill göra det. Mm. Intressant, det är en bra analys. Här är då Socialdemokraternas siffror på inrikesfödda röster och utrikesfödda röster. Och så får man tänka lite vad det kan bero på och vad det kan betyda. Ja. Stort tack till Gregson för analysen och stort tack för att ni har tittat på Riks.